Hej! Varför börjar jag alltid mina videoinlägg med hej? Idag tänkte jag visa vad jag samlar på. Jag samlar på pilgrimsörhängen. Jag samlar på, de är med små pluttar. Där. Typ en jätteliten och sen en lite större. Jag har ett helt berg med pilgrimsörhängen. Både hängande och sen de där pluttarna. Eller ja, man kanske kan säga att jag samlar på pluttörhängen för att jag har exakt samma fast större från snö. Där har ni en rosa. Jag tror inte det syns så bra. En rosa och vit. Jag har en orange färgad. Alla mina pilgrimsörhängen ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Och det beror på att när jag bodde i Filipstad så fanns det en skönhetsbutik i hela stan, om vi säger så. Och de sålde ju alltid de här pilgrimsörhängena och det kom ju in nya hela tiden, nya färger och jag och Sofia, vi var ju alltid där. Jag tror jag kom hem med ett nytt par örhängen varje vecka. Det är därför jag har så otroligt många. Och sen nu när Sofia gick bort så varje gång jag ser de här örhängena så tänker jag ju liksom på henne. Så jag påminns om henne varje dag. Så att Och jag kan i princip se att någon av dem här är borta så vet jag vilken det är nästintill. Det var en sak som jag samlar på kan man väl säga. Så jag köpte massa nya nu när jag jobbar på Hallbergs för de har ju de här. Nej, det kanske inte syns. Det är med en sten och sen är det metall runt omkring. Så sådana köpte jag en del när jag jobbade där. Det andra jag samlar på, och det här vet ni ju redan om. Läppglans. Jag har samlat på läppglans så länge jag kan minnas, i princip. Tror jag började i gymnasiet redan. Då började jag gilla liksom läppglans. Fråga mig inte varför jag tycker om läppglans, jag vet inte varför. Men jag har Chanel, jag har någon. Jag vet inte sjutton vad det här är för någonting. Fierity Lip Project. Alltså det är som en. Jag tror den ska innehålla typ kollagen eller något sånt där. Det får få läpparna större i alla fall. Luktar jättegott, luktar rosor. Jag har. Nu ska vi se om jag kan ta fram något ovanligt här. Om jag hittar på dem. Den här är från Elizabeth Taylor. Kan ju vara lite roligt att veta. Jag har ifrån Jessica Simpsons Dessert, heter den. Jag har Playboy. Jag tycker de är lite roliga. Där. Med den lilla kaninen. Jag tycker den är jättesöt. Jag har Victoria's Secret. Jag har, och sen alla de vanliga, Dior, Chanel, L'Oreal, Max Factor. Här är en till från Jessica Simpsons. Jag har Hawaiian Tropic. Yves Saint Laurent. Eller hur fan man säger det. Jag har de här. Det är ju Sun Protecting. Och vissa är inte ens öppnade heller. Det är det som är så himla roligt. Lancôme har jag ifrån. Elizabeth Arden har jag ifrån. De är jättebra. Shine Pops. Så är du på Kicks eller något sånt där och ska köpa ett nytt läppglans så tipsar jag om den här. Den här heter Champagne. Den är guldaktig.
Jättefin att ha på julafton, för den blir som ett guldskimmer. Den är jätte, jättefin. Luktar asgott. Så Shine Pops. Jag har ifrån Lardo. Nej, vad fan heter det? Yves Rocher. Heter det så? Yves Rocher, jag vet inte. Den är också jättebra. Men det är lite vad jag har. Det här är också en favorit till mig. Jag vet inte om ni ser. Det är också från Jessica Simpson. Från Sweet Kisses heter den. Hon gjorde olika. Så det är också en jättefavorit. Men det är vad jag samlar på. Örhängen och läppglans. Här är ny. Jag vet inte om ni har sett den här. Manhattan heter den. Den köpte jag här nere. Och sen har jag naturligtvis ifrån Makeup Store. Jag har från Chakwa. Jag tror Linda Mikromiss tipsade om den här typ igår. Jag skämdes lite när jag sa till henne att titta, den där har jag. Varför inte jag är förvånad, sa hon då. Ja, jag är inte själv förvånad. Jag har ett rött läppstift. Så, japp. Gud, det var dagens onödiga visning. Men jag tycker det är lite roligt att se vad andra samlar på. Om det är någonting ovanligt. För man kan ju samla på ovanliga och vanliga saker. Kapsyler var väl typ det vanligaste man kan samla på, känns det som. Jag tror jag ska... Jag vet inte vad jag ska göra. Får se vad månadens fråga kommer bli sen. Jag tänkte på det här. Ni vill ju ha Photoshop-tips. Men jag vill gärna veta vad ni vill veta inom Photoshop. Det är ju... Sen är det lite skämmigt också när man ska lägga ut tips på Photoshop till exempel. Alla gör ju saker olika. Mm. Men kom med tips om det är Photoshop eller något sånt där, så kan jag lägga ut lite tutorials sen. Så nu ska jag sluta babbla om vad jag samlar på, och sen får ni gärna berätta för mig vad ni samlar på för någonting. Så får ni ha det så bra. Hej då!